Så är det en test på vannlöslighet. I de rörarna som står där så är det nu vann med konditorfarge. Så tillsättes metanol, etanol, propanol och butanol på toppen i röran. Så blir röran korkad och ristad så att alkoholen kan blanda sig med vann och konditorfargen. När vi zoomar in på röran ser vi att det är butanol som skiljer sig ut. Den är grön, de andra är lyseblå. Om man drar ett bild av målning med PO-papir bak röran ser man att de tre första röran är genomsiktiga. Men det sista röret är inte genomsiktigt, det som innehåller butanol, konditorfarge och vatten. Röret där innehåller inte en lösning, men en blandning. Butanol löser sig inte upp i vatten.